Hejsan, och välkommen tillbaka till Sätt på smaken. Idag kör vi vår första livestream. Idag, en vecka här. Vi ska rätt och sätt streama hela veckan och laga en video av resultaten. Så här har vi livestream-setupen. Basically en laptop med ett webbkamera. Så seriös är vi. Det här ska egentligen gå ut på att folk kan äta middag med mig i en vecka. Och jag kommer till att streama alltså då runt en halvtimmes tid. Allt eftersom hur lång tid det tar att trycka i sig middagen här och hur intressant det som sker på streamen blir. Det är i alla fall ett intressant försök. Så visst du kan lika livestream så hade jag satt pris på om du la igen en like på den videon här. Och i alla fall inte glömt att abonnera på Sätt på smaken. Nu är det ett par minuter till sändningen går live här, så det här blir spännande. Här är det bara att hänga med. Så det som följer nu är en kavalkade, visst det blir något då, av det mest intressanta som skedde den veckan här. Då är det bara att äta grandiosa en gång om dagen. Alltså grandiosa-dieten. Snurrfilm! Direkt sändningen är startat. Det är inte så förfärligt och fantastiskt, den vinkeln här, men det får vi leva med. Vi ska köra en grandiosa idag, så det är det vi har föran oss. Så jag får satsa på att Rokko har funnit fram middagen och så kan vi ha en jovial setting här. Det här är ett litet hint för morgondagens video. För dig som inte har sett det. The Sprite Challenge. Åh, ketchup på grandiosan, det är viktigt. Skål, sa han så. Första matbiten på 48 timmar. Jag beklagar visst jag myser in här. Jag börjar bli gammal så jag har inte så gott syn längre. Hur är jag klarar att fasta så länge? Viljestyrka. Det går kun på det. Ingenting annat. Det är det kedliga svaret. Grandis-dieten, det är en diet som består av att du äter en grandiosa om dagen. Ja, så länge du vill. Det är en lite rå diet, för det betyder att du får i dig bara runt 1200 kalorier om dagen, som är cirka halvparten av det ett vuxen människa borde få i sig. Jag vill inte anbefala folk att göra det, men jag är nog mig själv lik. Fastingen är för att det begynte egentligen med före jag begynte med det här. Det har egentligen bara med vektkontroll att göra. Jag visste inte muskler av att fasta. Det är en myt. Hvis du tänker tillbaka på hur våra förfäder gjorde det i steinåldern, så hade du inte ett köreskap så du bara kunde gå och hämta en grandiosa. Nu är det inte så många som lagrar grandiosa i köreskap, men en fryser och en stekovn. Då måste du kanske ut och en mammut eller något sånt. Och då åt du kanske ett par hundra kilo när du körde. Du åt dig mätt, god och mätt. Och så måste du kanske vänta ett par dagar till nästa gång. Hade kroppen varit designad så att den får täta musklerna in i mellomtiden, så hade inte mänskligheten kommit väldigt långt. För det formålet här så har jag grandiosa tillfälligtvis utan paprika. Jag är inte så kräsen, men det var det som var på tillbud. Och så har jag pepperoni som är min favorit. Det är de två som blir att köra den veckan här. Så det är en ensformig diet, men pizza det kan jag äta utan krampåtagning. Så det är noll stress. Jag uppfordrar som sagt ett varierat kosthåll som smak, så det kan säga i bakgrunden. Det är många olika smaker grandiosa. Det är inte bara en typ. Jag tycker chokladen där. Chokladchips och brus. Jag brukar inte brilla arbetskar. Kanske jag borde göra det. Det är bara skärmen så jäkla liten. Är det det alla säger så blir de gamla säger? Fan så liten är skärmen va? Det var smaksvröken förresten. Unnskyld i chatten. Han oroar just ut hvis du går höra honom. Han blir inte misshandlad, jag lovar. Okej, folk. Jag kommer aldrig att förstå den här grandiosa-reklamen. Det kommer med en grandiosa, och så är det fyra styck som ska äta. Jag måste svälta i hela här i gängen. Det är motsatt ratio på mig. Där är det fyra grandiosa till en person. Jag är väldigt glad för att jag inte hade grandiosa på ungdomsskolan när jag arbetskar. Det hade inte ändå bra. På det så klarar jag att äta så massa. Jag plockar upp maten och så trycker jag in en käft och så tygger jag. Och så sväljer du. Det är viktigt. Och så jämtar du den processen. Jag är förresten färdig att äta. Jag är inte så mycket en grandiosa. Där kommer man då igen. Ribbe eller pinnekjøtt. Ska jag fortälla dig en ting här du. På Västlandet så heter det inte pinnekjøtt. Vi kallar det dere kallar ribbe för svineribbe. Och det är en söndagsmiddag. Så vi äter det dere kallar pinnekjøtt. Alltså då sauribbe.
Och geiteribber, det är det vi äter. Och det är ribber rätt och slätt, ja. Det är nöjligt gott. Ribber. Men det var det för den gången här. Nu snackar vi imorgon, så ny livestream, ny grandiosa, ny möjligheter. Idag till dig som lurar, pepperoni, grandiosa. Nydlig gott. Bergen är god, buddy. Fin by. Bara synd det är så massa bergensare där. Skål för middag. Det är grandiosa dieten 1080. Det är en grund till att den heter. Hvis han smakar papp 1080 så kan jag anbefala att ta han ut av äska för att steka. I den flaska här så har vi Carolina Reaper sauce från godaste Chili Klaus. Jag måste pröva så om han är lite spicy den här. Jag kan hända jag bränner mig på det här, men jag har gjort dummare ting för. Ska vi pröva med lite Reaper sauce då? Den var inte så stark den sausen. Okej, grejt, den var lite stark. Jag ska känna att vi lever i. Ska vi råna mig mys igen, jag tror allt en gammal kar. Squanchy spör varför jag äter bara en gång om dagen. Det kan inte vara bra för blodsukker. Det är en myte. Blodsukker, det regulerar sig själv. Visst du lade gör det. Och äta en gång om dagen, det är inte för alla. Men för mig funkar det kämpebra. Det här kan aldrig hända bra. På grund av min sära livsstil så är ja, runt 1000-1500 kalorier det är det jag brukar kanske äta i löpet av en dag. Det tillåter mig att kunna filma såna videor som jag gör utan allt för stora konsekvenser, för att säga det sån. Jag måste spicy den här. Yes, nej, nu folkens, nu har jag dratt ut för länge. Nu ska jag gå och smaksfröken ut och gå en liten tur. Så vi tackar för dagens måltid, så hoppas du har haft en hygglig middag och en tid här hos mig. Och så ses du igen imorgon. Då är vi live. Det är lördag. Det är ingen hemlighet att idag så kör vi en pepperoni grandis. Det är de två vi har att välja mellan. Golyden, så han säger. Han haja-bloggen eller vad det är. Det är våldsamt så många som lurer på hur gammal jag är. Har det betydning? Jag spör. 27 är det stämmer, och det då? Det är inte en deluxe grandis, nej. En vanlig pepperoni. Har inte råd till deluxe, vet. Sjur om det ser ut så jag är sponsrad grandiosa med gansaren här. Hela Norges pizza sedan 1980. Vi snackar äkta kärlighet. Grandiosa merch är viktig. Han blev där sent med en large, så det var lite trist då. Det är två störrelser för stort dessvärre. Men det är en hoodie, så det kan vi tåla. Du ska absolut inte spöra mig om vad som är in, Henning. Det är absolut fel man att spöra om stil. Hade det varit upp till mig så hade jag gått i Adidas joggedress fortsatt. Så är det pinnan Lars såg jag. God dag, Lars. Long time no see. Jag är fast inventar på kilbåten. Jag syns det är stasig. Ta sig en megapint uppe i Observation Lounge. A megapint. Spicy! Oops! Väldigt spicy. Ja. En megapint. Jag tror vi gjorde några kalkyleringar på det där. För en pint, jag tror det var runt, kan det stämma att det var runt 0,6 liter? Ja, visst det är 5,5, då är det 550 000 liter. Det är passligt. Vilka spel jag spelar för tid då? Jag har packat ner PC:n. Så inte så mycket akkurat nu. Jag var väldigt på World of Warcraft Classic. Och i det sista så har jag spelat väldigt massa Elden Ring. Det tror jag måste vara Game of the Year, enkelt. Men när jag är färdig att flytta så ska jag fyra upp gaming-PC:n igen och starta med Star Citizen, tänkte jag. Elden Ring, alltså jag hade förhoppningar till det, för FromSoft är kanske den enaste utvecklaren jag stolar blint på. Absolut allt det jag tar i blir till guld. Allt det jag har lagt sedan Demon's Souls, som var mitt första insteg dit. Det har varit bara magisk. Men Elden Ring, det kombinert Open World och Dark Souls. Det minte mig lite om Breath of the Wild, bara med Dark Souls. Det var nydelig nice. Det som är problemet med Elden Ring, det är att det har raised the bar, för att säga det sån. Så allt som kommer efterpå är bara söppel. Oj, så här. Tack ska du ha, Emil. Vi är på sista stycket nu. Har på lite Carolina Reaper sauce. Saucerize.
Gensene fikk jeg jo av Grandiosa. Jeg har etter nok Grandiosa til at jeg kanskje skulle fått den som en sånn her trofé omtrent. Det er mange som sier jeg liker majones på Grandis. Jeg kan ikke helt forstå hva det skal tilføre, annet enn insanely unødvendige kalorier. My dog stepped on a bee. Du spør meg hva som nyanser grønn den veggen der. Ja, det er grønn. Nå skal jeg faktisk wrap it up. Så vi ses igjen i morgen. Og takk for middag, de som eventuelt åt noe. Rett on time i dag. Ja, med å smaksfrøken i dag også. Det var hun. Nå skal vi se om vi klarer å distribuere dette her. Uten å daude. Skål. Kan jeg jobbe som hot sauce-tester? Grandiosa-gensen, den... jeg spurte deg bare, så fikk jeg den. Oi! I alle dager, lydmann. Bortsett til å kaste vekk pengene dine på meg. Tusen takk skal du ha, da. Det er veldig hyggelig. Jeg skal love å bruke deg på kanskje en mett for en hundrings eller Grandiosa. Middagen til smaksfrøken. Den ble igjen etter kvalm for en hundrings, det er helt riktig. Jeg hadde tenkt å spare den jeg trodde kom til å være best til slutt. Men så kom jeg aldri så langt. Du har egentlig dritkjedelig. Du er dritkjedelig. Min favoritt Grandiosa, den lager ikke den lenger. Det var på et tidspunkt så hadde det en som heter Mild Taco, tror jeg. Den hadde mais på seg. Jeg har det, TikTok det, faktisk. Ikke spesielt aktiv der. Jeg skal prøve å legge ut litt mer fremover. Men så var det den latskapen da. Min favoritt brus. Det er Sukker Urge faktisk, tror du deg. Eller så kan det også være Ringnes sin julebrus. Det går ikke en dag. Grandiosa må være krispy. Jeg husker når jeg var i militæret så stekte Grandiosa, eller stekte og stekte. Vi tilberedte Grandiosa i mikroen. Og siden den gang så jeg sånn Grandiosa-suppe er ikke min greie altså. Værste frosne pizzaen jeg har smakt, det tror jeg må være First Price sin pepperoni-pizza. Den var ikke god. God lyden! Heia! Hvor mange videoer kommer jeg til å lage? Det vet jeg ikke. Helt til det blir lei. Hvor mange år det blir, det vet jeg ikke. Men vi ser ikke noe enda helt enda. Men mens vi snakker om enda... Segway. Nå er vi ferdige å ete opp. Så med det... Så vil jeg ønske dere en god søndag, og så snakkes vi i morgen, på mandag, klokka 6, til en ny livestream. Kom og syng en sang. Spise gjør vi dagen lang. Vi er godt i gang. I vårt frakkelberg! Den rare fjøren er i dag. Den rare fjøren, ja. God dag, den rare fjøren. Den rare livfjøren. Nei, men jeg er ikke abonnent. Er ikke du abonnent? Hei du! Det er ikke noe hal ut etter dette. I dag ser det en grå mandag, kjær vi en regular Grandiosa. I dag er vi ute i vinterhagen, kan vi kalle det. Nydelig. Ta et stykke te. Smaksfrøken, hun kan få svare selv på hva hun heter. Kyllingburger og pomfri. Kyllingburger og pomfri. You heard it here first. Og faktisk pomfri med smeltet blå med ost på. Jeg tror vi må bytte ut denne flasken. Jeg gjorde jo. Kan du lage pizza hjemme? Det har jeg aldri hørt om. Er det noe nytt du har begynt med? Sender du meg noen nye ketchupene? Thank you. Hvor ofte jeg heter Grandiosa? Hver dag? Det er ikke bare det at jeg filmer meg selv. Det er sånn her filmceptionet her. Jeg filmer meg selv, heter Grandiosa. Hvor leise jeg fikk ideen om å starte kanalen her. Altid hatt lyst til å lage litt videoer. Få folk til å le på, ymsevis. Akkurat det er et konsept med å gjette. Kom, inspirasjonen kommer fra en beard meets food. Brennsnut? Hva er aldri det for noe? Det høres ikke nødvendigvis godt ut. Er det noen form for chili? Sunnmørsk suppe. Hvis det er fra Sunnmøre, så er det vel bare kokt på en spiker. Grandiosa i dag også? Ja, selvfølgelig. Det kalles Grandiosa-dieten. Det er ikke uten grunn. Grandiosa- og Pepsi-dieten. Nå er middagen tom for i dag også, men vi har nye muligheter i morgen, så nå tar jeg og takker for denne gangen, så ses vi på tirsdag klokka 6. Det er ny Grandiosa, nytt måltid, så det er bare fint fra middagen. Det var en treg motorsykkel. Oh, look at this bad boy. Og som alltid, ketchup. Pass opp på.
original Grandis. Det är faktiskt också den enaste grandiosan det passar på. Utom kött och lök, tror jag. Där är det nog faktiskt brukande. Hvis du är intresserad av att få tag i billig Grandis så är det snack om att bara följa med på tillbudsavisen till de olika kedjorna. Du har en app som heter Mattillbud på både Android och iPhone. Jag tycker på en grandiosa idag också, ja. Strömgärde, det är helt riktigt. Du hällde på med den här spikersuppar idag också, eller? Hvis du har äkta sundmöring så kokar du gärna upp igen suppa på samma spiker. Kanske bara en suppa per spiker, vet du. Det blir för dyrt. Jag ska pröva mig på 20 000 kalorier utfordringar. Men det blir nog inte för mot slutet av året. Vi måste spara dig videon med mest krutt, vet du. God lyden! Jag måste sluta att imitera den där haja-bloggen, alltså det. Jag har inte nästa att hänga mig upp i ting. 10-8 lurer på mig en lai grandiosa ändå. Nope. Det är helt kliniskt umuligt. Vi ses imorgon till den sista streamen. För din gång då. Kan jag veta, kan ändå finna på det här igen senare. Det är på sista dagen idag. Som faktiskt bilder till sig. En pepperoni grandiosa. Om jag syns media framvisar slanking som vanskligare än det är. Det framställer ju nödvändigtvis vanskelig, men det framställer det. Det är alltid något som prövar tjäna pengar på det. Men det borde grunera att det är något pengar att tjäna. För ska du ner i vekt så äter du mindre än du förbränner. Det är den enaste måten. Jag tränger inte att träna om något som helst. Det är en massa misinformation ute och går, och det är väl kanske det största problemet. Som, ner i vekt med disse 10 rådene. De 10 rådene kokar som regel alltid ner till det. Jag sa, ät mindre än du får bränna. Husarna och Weird Sound Guy, de har väl hängt här ganska jämnt och trutt, ja. Alltid checkt att ha någon sittande där. Jag har vurderat och begynt att streama lite andra ting. Inte lika ofta, men i ny och ner har vurderat att hucka upp Nintendo och så ha en sån chillkväll den andra dag. Kanske ta sig någon öl och gönna på med Zelda eller något sånt. Tusen tack för 20 kronor i dag här. Det ska jag bruka till att köpa mig en ny grandiosa. Eller kanske en Pepsi. Hade nog varit morsomt att vara med på en stream med Panda en gång. Jag har sett på han. Han är ganska underhållande när han sitter där. Men när det kommer till han så är jag nog egen lättväktare i öldrickingen. Så jag tror jag hade blivit lite väl ösat utöver kvällen visst jag skulle sitta lika länge som han. Nintendo stream ska jag pröva att få till en eller annan gång. Bara bli färdig att flytta först. Du har ingen god inskörning till att bruka den så här så minikonsolen jag har köpt mig. Jag har prövd carnivore diet, men som jag säger på den här farsa videon så jag får sån tappkedja ta det. Då var middagen färdig för idag och det är helt riktigt att darkar. Alltså, gör du ting med måte så kan du ha helt normalt kosthåll och ha under dig ting då. Att driva och kutta ut allt och livet sitt, det är inte bra. Det förebär till förlåtsing. Det vet jag allt om. Men nu är det faktiskt slutet på livestream-veckan, så jag vill få tacka att dere har vært här och så kommer det en liten recap av den veckan här som fredagens video. Det var då en hel vecka med Grandiosa-stream, Grandiosa-dieten, filmatisert om du vill. Nu är veckan över och det är också som har kommit så långt som det här i videon och gärna slänga ner en emoji av en pizza. Så ska du få en tommel upp av mig. Hvis du är intresserad av att se hela livestreamen och inte bara den videon här så ligger det tillgängligt under spillelister på kanalen. Det är inte uppfört så det ligger bara på den spellistan. Hvis du har lust att kika där. Det är 3,5 timme med varierande grad av kvalitet på content. Det var för käckt att pröva något nytt. Så tack till dig som såg på och så ses vi som vanligt nästa vecka.